Hej och välkomna till Vasa gymnasium. Nu ska vi visa runt. Ja, nu går vi upp till andra våningen för att visa vad som finns där. Yes, på varenda våningen så hittar man två klassrum här direkt när man kommer upp till trapporna. På andra våningen hittas också sekreterare Anka. Och vidare hit åt studieanledare, biträdande rektor och rektor. Hejsan, här jobbar jag. Hej! Nu går vi alltså in i elevkursrummet som vi kallar det, där man kan vara på raster och på håltimmar. I elevkursrummet så finns det möjlighet att laga kaffe. Nu är vi på väg ner från tredje våningen ända ner till källarvåningen. Yes, det där var alltså en snabb rundtur på Vasa gymnasium. Hoppas ni i alla fall förstod någonting av det. Och ni kan också få in på Instagram och följa oss på Vasa gymnasium för att se lite mer av vår vardag och vad vi gör här. Och är det någonting ni lämnar att fundera över eller om ni har några frågor så är det bara att skicka en DM till Vasa gymnasium så ska vi svara så gott det går. Tack för oss.